morgon och välkomna till fredagssoffan. Den här fredagen den 26 september i Borås är det faktiskt sista helgen i september och det betyder höstmarknad på stan. Tradition som 1700-talet faktiskt. Gäst i soffan idag är Irene Fernholm, lärare på Samhällsskolan. Och jag heter Marie Ingvarsson och jobbar på Stadskansliet här i Borås stad. Irene, du är nominerad. Du är här för att du är en framgångsrik IKT-pedagog och nominerad till någonting som heter Guldäpplet. Berätta lite om vad IKT-pedagog gör och vad den här nomineringen är för något. Jag vill börja med nomineringen. Det är ju data i utbildningen. Det förkortning är DIU då, som Guldäpplet, som har hand om Guldäpplet. Ja. Och det har inte pågått så länge. Jag tror att det är tredje omgången, fjärde omgången är det. Och det, man vill uppmärksamma någon pedagog som jobbar aktivt och inspirerande ute i, på våra skolor med ett pris. Så att man blir sedd för det man gör. Nu har vi ju fantastiskt många pedagoger ute i landet som gör otroligt mycket när det gäller IT och IKT. Ja, jag såg den här listan med alla de med. Det var väldigt många, och det var inte bara du, eller bara, men det var ytterligare en person i Borås som var nominerad. Ja, det är faktiskt lite roligt, för det var Leif Blomqvist, han som jobbar mycket med Hilton Classroom, ja, från Säla. Mm. Han har varit gäst här i soffan också. Ja, jag vet, jag bor granne med honom nämligen, ja. Så bara det var lite lustigt tyckte vi, för när vi fick reda på att vi båda var nominerade så träffades vi i vår stenmur och så sa hans fru det att Leif han får snida ett litet äpple och sätta mellan tomterna här, ja, på muren. Just det. Och om en av oss skulle vinna det så skulle vi också ställa det där på en liten pinne. Ja. Men vad innebär det och vad är det du gör nu då på Samhällsskolan som är lite speciellt då, får du väl ändå tro, när det gäller IT? Jag tror säkert att det är många fler än jag som jobbar väldigt väldigt aktivt. Jag vet att det är otroligt många i Borås stad. Det kanske, mitt arbete har varit väldigt långvarigt. Jag har liksom inte börjat här och nu som jag tror att många andra har börjat. Jag började redan i början på 90-talet och jobbade med dator som ett verktyg. Och gick en del utbildningar och tyckte detta var väldigt spännande och intressant. Och redan då gjorde jag mina första bloggar, men det var inte så vanligt. Nej. Så att det var inte ens blogg. Nej. Så det var inte så många som var intresserade och tittade på de där sidorna. Och så tyckte jag var lite spännande och ville att, liksom, att eleverna kanske kunde ta del av det här. Och hade en bra rektor på den tiden som införskattade några datorer. Jag fick möjligheter och då framförallt var det eleverna i första hand som jag jobbade med, inte pedagogerna. Så man hade det här grundläggande med, hade jag i många år. Och så kom jag på detta att lärarna måste ju också lära sig det här verktyget. Så jag hade alltså ren undervisning med eleverna i datakunskap i flera år. Så kom jag på, nej, lärarna måste ju också lära sig det här så, verktyget. Så att då blev det att då gick jag över ner och inspirerade lärarna. Och jag försökte hålla mig ajour om vad som hände och vad som kom. Det gick väldigt fort. Det gick otroligt fort. Och det gör den fortfarande. Ja, absolut. Så jag började och hjälpa lärarna och utbilda dem på det som jag tyckte var relevant just då. Och de blev jätteintresserade. Det spred sig som ringar på vattnet på skolan. Och till slut så fick jag göra ett projekt. Eller jag fick delta ett projekt på andra pedagoger. Under ett år fick jag jobba enbart med IKT-frågor, framtidigt IKT-frågor då. Så vi fick möjlighet att utrusta våra skolor med nya verktyg och då fastnade jag för smartboard och så fastnade jag även för en till en då. Och då hade vi Falkenberg jobbat lite med en till en. Vad innebär en till en? En som till en. Som inte är i skolan. Ja, precis. Det är ju det som Borås stad har börjat att satsa på väldigt fort nu, att eleverna ska ha ett eget verktyg, en iPad eller en dator. Ja. Och då bestämde vi oss i det här projektet att det vill vi pröva, plus att vi vill pröva smartboard. Så införskaffade en smartboard på vår skola och till år 5 då, som skulle ingå i projektet, fick då datorer, en halv klass och sekundera så blev det inte egentligen. Och det blev så populärt
så nu har vi utrustat hela skolan med smartboards då, såna här interaktiva skrivtavlor då. Mm. Och det är väldigt, ja, de ser verkligen nyttan med det. Mm. Mm. Som lärarna använder TV, de säger idag, hur kunde vi klara oss utan tidigare? Mm. Mm. Är det interaktivitet över nätet via smartboarden då, för någon som inte har sett den liksom, eller var? Ja, alltså en interaktiv skrivtavla, det är ju som en iPad fast den är väldigt, ja, väldigt stor. Ja, det var det jag trodde. Ja, mm. Så det är ju en touchboard, man kan liksom, ja, flytta och skriva på den direkt och spara. Och man kan spela in det man gör på tavlan, ja, och sådana saker. Ifall någon elev inte är närvarande, ja, så finns ju allting på som man har gjort. Mm. Ja, jag förstår. Mm. Ja, så det är fantastiskt verktyg för dem på samhällsskolan. Så där jobbar jag ju mycket mot lärarna och har gjort det sista ganska mycket. Men i min egna undervisning så använder jag ju självklart verktygen också. Ja. Nu har jag idrott och hälsa. Så det projektet vi håller på med just nu när det gäller IT, idrott och hälsa, det är att vi gör instruktionsfilmer, ja, om friluftsliv. Mm. Mm. Vi får eleverna göra det? Ja. Eller? Ja. Ja. Ja, vi går igenom först till exempel hur skridskytt fungerar, hur man sätter upp ett filmskydd. Mm. Vi har även... Skulle fler nytta av än dina elever kan tänka mig? Ja, det är nu är det år 6 som gör de här instruktionsfilmerna. Ja. Därför att vi ska kunna använda dem till exempel till år 5 när de ska ha sin friluftsliv. Ja. De ska kunna titta på 16-ans instruktionsfilmer. Ja. Och se att så här ska man göra om man jobbar med spritköket och så här gör vi upp olika typer av ändrar och, ja, och så. Ja. Så det håller de på med just nu, ja, med orientering och friluftsliv. Ja, ja, vad roligt det låter. Sen har du ju den här utvecklingen med den digitala kommunikationen eller det vi kallar sociala medier har ju också gjort att vi kan sprida det här på ett häftigt, ja, sätt. Det är ju väldigt många pedagoger i vår stad som använder Twitter till exempel och berättar om sina projekt och ni följer varandra och inspirerar så varandra. Mm. Så tolkar jag det i alla fall. Ja, ja. Och ja, det blir som ett nätverk nästan mellan oss. Mm. Och det är någonting så lägger man ut det. Mm. Mm. Och så får man lite svar på det. Ja, självklart, vi träffas, vi tittar på detta, vi kommer göra detta. Mm. Mm. Och, ja, och inte bara inom kommunen. Nej, utan nej. Vi hittar kollegor över hela landet. Ja. Till och med jag tror jag har kontakter bort i Irland. Jaha, okej. Okay. På Twitter. Ja, ja. Ja, härligt. Personer där, med utbildning. Jag tolkar det lite grann nu och vet väl en del om det också, men Borås ligger rätt långt framme när det gäller IT i skolan och hur ni jobbar som pedagoger, eller hur? Ja, jag tycker Borås stad har jobbat fantastiskt i rätt riktning. Mm. Framförallt när de inrättar de här IT-pedagogtjänsterna, ja, en för varje stadsdel. De har betytt otroligt mycket. Som inspirerar er ute på skolorna, ja, och liksom håller ihop och, ja, driver projekt. Ja, precis. Ja, vi har ju träffar och vi får jättemycket idéer, tankar. Vi visar för varandra. Mm. Mm. Och så tar vi med oss det ut till våra skolor. Och liksom för det vidare. Så, ja, så att det har varit... Och liksom, de ställer upp i alla tänkte jag säga. Ja. De här IT-pedagogerna. Man får alltid hjälp och de kommer ut till skolan om det är någonting man funderar på som man vill ha hjälp med. Så det har varit ett lyft. Förstår det. Tänk vad som händer när man sätter fokus på frågan. Mm. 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 Men nu är ju IT-kvotering som ett stort område, det händer så mycket så fort som vi sa tidigare. Så man måste liksom fokusera och bestämma sig för nu är det här vi jobbar med. Ja. Man vill så mycket. Mm. Och man hör en ny app där och en ny grej. Och så här gjorde jag. Det vill jag prova. Ja. När man får liksom hålla sin fokus på det. Ja. Nu är det detta. Ja. Är man då tidigt ute så vill man ju testa. Ja, eller man hur? Vill ju det. Plocka hem apparna på iPaden eller telefonen. Ja, jag förstår det. Ja. Att ni jobbar på det här sättet, har det förändrat lärarrollen på något sätt? Det är kortfattat, tycker du? Ja, det har det gjort. Mm. Det har blivit ett helt annat arbetssätt, ett förändrat arbetssätt. Jag har det. Mm. Ja, och att det är framförallt den här, vad man säger, direkta feedbacken som man kan ge till eleverna och de själva kan få direkt feedback på sådana saker som de gör. Mm. Genom kommunikationen med datorn och iPaden, som jag också blir idrottare. Eleverna, man kan filma, och man kan filma, hjälpa varandra och filma olika moment. Och får då direkt feedback. Vad är det? Hur ser det ut? Vad behöver jag ändra?
jag behöver inte samla alla hela tiden och tala om gör si, gör så. Då jag kan ta en och en och se, titta, vad ser jag här nu? Satte du i händerna här? Då ser du ut i ditt upphopp här. Och då blir det liksom direkt, och de ser det så tydligt. Om jag står och säger till dig till exempel, men du sätter i händerna lite snett, därför hamnar du lite i sidan av sig. Ja, men jag gör rätt, tycker jag. De tycker att de gör rätt. Men när de ser det, ja, men du har ju rätt. Ja, men då vet jag vad jag ska göra. Och det är så härligt, tycker jag. Och jag känner också att jag hinner med eleverna. Ja, det gör vi. Och det blir annorlunda för eleverna också. För de får en annan känsla. För det var min nästa fråga egentligen. Ja. Vad är elevens roll? Liksom, ändras den någonting i förhållande till gruppen eller till dig? Eller? Ja, men det gör det. För de har blivit liksom så mycket mer medvetna och vill så mycket mer. Ja. Ja. När man får använda lite verktyg och när man har den här kommunikationen via pingpong då, som jag är på att släppa på. Ja. Den använder jag ju en hel del. Mm. Så att, och där kan vi ju också ha kommunikation, och de frågar vad händer, vad ska vi göra nästa gång, och jag lägger ut temat. Och, ja, fantastiskt verktyg också, pingpong tycker jag. Ja. Gynnat interaktiviteten på många sätt, förstår jag. Det är en riktig win-win-situation då. Ja. Mm. Jag förstår det. Nu är det ju så då när det gäller guldäpplet och nomineringen. Ni har väldigt många i landet som har nominerat och lejt Lundqvist i USA. Mm. Och i veckan så fick vi reda på vilka som har gått i final. Mm. Kommenterade. Ja, och det var inte lejt och jag som blev finalister. Nej. Men bara känslan att många har uppmärksammat arbetet som man gör. Bara det är ju en vinst. Man blir ju jätteglad bara på att veta att någon har sett mig. Absolut. Och ni var ju många nominerade, men inte, jag minns inte exakt antal. Och det är tre stycken som har gått till finalen. Ja, är det. Och en av dem kommer väl utses till guldäpplevinnare vid en konferens i slutet av oktober. Ja, det är ju den här skolforums mässan. Ska du åka på den? Ja, både Leif och jag som har klart att vi åker upp. Ja. Det är också bra. Det är klart att det är bra att nätverka via nätet, men då får ni också ett forum där ni får träffa kollegor som jobbar med det. Och så vi har ju blivit inbjudna alla nominerade då, dit upp. Jätteroligt att ha dig här. Det berättar om ditt jobb och så himla roligt att bli uppmärksamma. För dig och för Leif och för Borås och Borås stad förstås. Keep up the good work, säger vi från Fredagssoffans redaktion förstås. Tack så mycket. Så får du åka tillbaka till Sandhögskolan nu, fortsätta din undervisning. Ja. Du har möjlighet att byta lite här på morgonen så du kunde vara med. Det är vi jättetacksamma för. Så goda kollegor. Ja, härligt. Ja, då rundar vi av från Stadshuset och önskar alla en jättetrevlig helg. Tack för oss för den här gången. Tack.